Så där, då är vi igång med andra halvlek i den här sankta matchen. Kallt och blåsigt här i Solna. Står 1-0 till hemmalaget. AIK, flickor 04, akademi. Ett skitmål sista minuten. Fortsätt Alex, fortsätt att press, full fart! Bra, fortsätt! Upp i kål! Fortsätt att press! Sätt press, varsin! Så ja! Vågade! Hej! Rätt i ribban. Snyggt spelat av Boias. Ja, bra. Vi gör inget Tuva! Stopp.
Den är bra. Håll dem inne! Håll dig över! Det är bara för springer du inte. Jag är dem inne! Bra, Myra!
för den så. Kom. Andan. Leta. Nu driver du upp bollen. Ta det lugnt nu. Låt. Kom in igen nu. Nu var jag här. Ja, håll ut. Håll ut. Julia. Det måste vara mycket bättre första pass!